Jag vill börja med att önska er alla ett riktigt gott nytt år. Året som vi har lagt bakom oss har varit på många sätt ett annus horribilis, ett förskräckligt år. Det som har kastat en skugga över året har ju varit en pandemi som har kommit för att stanna ännu en tid. Vissa har drabbats med sjukdom och död i familjen, andra mer indirekt med att kanske ha blivit permitterade eller förlorat sina arbeten. De flesta av oss har tvingats att leva åtskilda ifrån vänner och familj. Saknad och oro har präglat mångas vardag, för att inte tala om oändlig massa tid och ensamhet. Jag har mött många under den här tiden som har vittnat om hur svårt det har varit och fortfarande är. Vi måste hålla ut ännu en tid. Vi måste samla mod och våga se framåt. Nyårsdagen är en dag där man både blickar bakåt och framåt. Idag går mina tankar särskilt till de människor som just nu i vinterkylan befinner sig på flykt. Flykt undan krig eller naturkatastrofer, och utöver det har att hantera en pandemi. Under jul- och nyårshelgen ända fram till 13 dagen så har ACT sin stora julinsamling. Vi behöver inte vara passiva i det här eländet, utan vi kan verkligen bidra på olika sätt genom att stödja den insamlingen. Herren talade till Mose: säg till Aaron och hans söner, med dessa ord ska ni välsigna Israels folk. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. De ska uttala mitt namn över israeliterna, och jag ska välsigna dem. Det nya året börjar med välsignelse. En välsignelse som aldrig ska lämna oss. Vi möter ett lysande ansikte. Ett ansikte som strålar av glädje när det ser dig och mig. Gud vill ge oss fred och frid i vårt inre och yttre. Gud vill beskydda oss, och välsignelsen får vi bära med oss.
Nyåret är en tid att minnas och se in i framtiden. Det kan vara lätt att tappa modet, men vi ska hålla särskilt hårt om det just nu. Vi ska våga tänka framåt och drömma. Även orostider förbyts till tider av frid, där nya möjligheter föds. Och Gud möter oss med ett strålande ansikte, en välsignelse och ett beskydd. Fyll oss, o Herre, med tacksamhet inför det kommande årets många möjligheter. Skänk oss visdom, mod och klarsyn när vi ställs inför förvirring, förtvivlan och rädsla. Hjälp oss att se hur var och en av oss utifrån våra förutsättningar och gåvor kan bidra till fred, sanning och kärlek. Och fyll oss med beslutsamheten att klä våra drömmar i ord och handling. Amen.